Ja, ni möttes ju av poliser på skolgården när ni kom hit i morse. Och de kommer vara här hela den här veckan som en del av vårt drogprojekt. Och förhoppningsvis hålla drogerna borta från skolgården. Och idag så ska vi lära oss hur vi ska hantera det här problemet även efter att poliserna lämnat skolan. Välkommen Linda Wallander. Varsågod. Ni är cirka 100 stycken här inne. 3 av er kommer att ljuga, hota, stjäla och bedra er bästa vän. Bara för att komma över det här. Det är bara de 3 jag vill prata med. Ni andra, ni kan gå. Hej, förlåt att jag är sen. Vad är det som händer där ute? Det hade du fått veta om du hade varit här i tid. Jag har det, men Lindas bil startade inte så jag var tvungen att köra henne till skolan först. Det är därför jag är sen. Okej, Martinsson, snabbreprisen. Ja, det rör sig om en försvunnen man. Carl Svensson, 42, vars bil vi funnit stående i en bussficka på väg 10. I bilen fanns hans 2-åriga son, men inga spår efter Svensson själv. Och just nu så håller vi på att genomsöka området runt bilen. Vet vi om det var han som körde bilen? Ja, vi har slutat oss till det tills vidare. Carl Svensson var skriven på bilen. Och hans fru var inlagd på Sankt Lars sedan ett år tillbaka. Har vi pratat med henne? Nej, men med hennes läkare. Hon är psykotisk och onåbar. Carl Svensson har varit sjukskriven en längre tid och sägs ha varit delägare i en småbåtsfirma nere vid hamnen. Så jag tänkte gå dit och prata med dem. Men han svarar inte i telefon så jag tänkte om någon kunde ta sig till lägenheten. Ja, lägenheten, var ligger den? Vinkelgatan. 4. Vinkelgatan, det är precis vid skolan, eller hur? Då tar vi den. Tja. Då tar vi den. Vad blir det över till mig då? Dörrknackning? Ja, jag tänkte att Svartman och du kunde... Det här med att de åker ihop. Ska du snacka med Linda? Ja, men nog. Säger sig vara medveten om reglerna och påstår att de inte har någon relation. Nej, men de bor ihop. Mm. Okej. Är det någon som kan förklara skillnaden? Nej, inte jag i alla fall. Ja, jag har ju bott 25 år ihop med min fru, men jag vet inte om jag kan kalla det för relation. Nej, men om det inte är något mer här så går jag ner och kollar in den här 245. Då så. Kurt, Ja. Jaha. dina glasögon ligger på rummet. Det är lika bra att jag läser själv. Carl Svensson tog emot ett samtal 18.05 av en Ole Svensson. Ja. Där har du telefonnumret. Okej. Tack, Ebba. Förresten, du ska vara på sjukhuset om 20 minuter. Du har inte glömt det, va? Ja, men visst, jävlar. Sjukhuset nu igen? Ja. De har bra koll på oss gamla infarktfall. Men du behöver inte bekymra dig. Infarkt lär ju vara stressrelaterat. Ja, det visar sig att han hade 2 vapenlicenser. Alltså, vi åker dit nu och tar en titt på hans vapenskåp. Ja, just det. Hur är det själv då? Ja, men fick du någon 2:a på besiktningen? Nej, jag har varit så duktig så. Ja då. Ja. Snart får jag nog bokmärka också. Ja, visst. Ja, vi ses så. Tack, Nyberg. Hej. Jo, Kurt, du pratar lite om dina problem med kisseriet. Ja, problem. Ja. Jag får gå på pissa på natten ibland. Ja. Och så berättar du om skvättandet, att strålen inte längre var... Ja, kanske inte var riktigt så jag uttryckte mig, men... Ja, hur som helst så, vi tog lite prover och skulle gärna vilja ta en närmare titt. Varför det? Alltså jag tror ju att det hela handlar om en helt normal prostataförstoring, men för att utesluta att det är något annat så skulle jag vilja ta ett cellprov på dig. Okej.
Får jag svara direkt? Så besked får du kanske efter en vecka eller något. En vecka är ju jävligt lång tid. Ja, jag kan ju kanske försöka snabba på labbet lite, men alltså jag tycker inte du ska gå och oroa dig. Därför att om det nu mot förmodan skulle vara någonting så har vi ju hittat sjukdomen långt innan denna Sjukdomen? Är det cancer du pratar om? Ja. Jaha, så har dagen kommit och man är glad av att se poliser på skolgården. Men det ska väl hålla pillerråttorna borta ett tag i alla fall. Så de vet säkert redan om att vi bara är här den här veckan. Jo, säkert. Men det är lika mycket en signal till eleverna att vi vet vad som pågår, att vi bryr oss. Varför tror du att just er skola har de här problemen? Ja, det är inte bara vi. Det är alla skolor här på kusten. Allt som kommer in med färgerna, det nya Europa, du vet. När är nästa grupp? Imorgon 14:15. Blir det du igen? Jag vet faktiskt inte. Hoppas det. Det var skitbra. Hej. Vad är det? Du kan inte följa med idag. Du kan ju aldrig. Vem är det? Det är ingen. Du får se. Du rör dig! Tar du det fan i den! Dags att jobba lite. Vem är det idag? Byggare Bob. Fan. Ursäkta, bor ni här? Ja, hur så? Vi kommer från polisen. Känner du Karl Svensson här inne? Ja, vi är ju grannar. Men känner varandra, det gör vi väl inte direkt. Har det hänt något? Nej, vi vill bara komma i kontakt med honom. Har du sett honom idag? Nej. Hans fru ska visst vara sjuk. Ja, efter det som hände med dottern. Men det vet ni väl? Nej, det vet vi nog inte. Jaså? Jo, hon dog i livet av sig, flickan. Och hon var bara 14 år. Karl? Nej, vi är från polisen. Vem är du? Jag är Karls pappa. Har ni hittat honom? Ja, när du ringde hit då var allt som vanligt. Ja. Vad pratar ni om? Inget speciellt. Vardagligheter. Ja visst, men vad pratar ni om? Är det viktigt? Det vet vi inte än. Jag hade varit och badat med Nils och så glömde jag badkläderna och ville att Karl skulle hänga upp dem. Badkläder, något mer? Stefan. Nej, men det är okej det här. Det var en plastpåse med handduk och badkläder och Simple
För en anka i plast. En tidning. Och min mobiltelefon. Och en trisslott. Ingen vinst på den. Vad har han för förhållande till pojken? Förhållande? Vad menar du? Jag menar, han ser honom inte som en belastning eller ett hinder i livet. Nej. Tvärtom. Han lever för Nils. Pojken är hans allt. Okej. Har han något umgänge som du vet? Föreningar, vänner? Inte som jag vet om. Jag tror inte han träffar så många. Men det är nog mest han och pojken då. Ja, det blir så när du hamnar i sorgen. Då blir det tomt. Skulle du säga att han är deprimerad? Ja, det är just därför han var sjukskriven. Men han skulle aldrig överge Nils på det där sättet. Alltså. Aldrig. Det måste ha hänt något. Det är ett rum som är låst. Ja, det är Anjas rum. Kan vi öppna det? Han har inte rört någonting här inne sedan hon dog. Hon hängde sig den där. Ja, som ni ser så är studsaren kvar och han antagligen tog med sig hagelbössan. Ja, så han grips av dödslängtan, tar bössan och bara måste ut i havet för att skjuta sig. För säkerhets skull tar han med sig Nils och lämnar honom i baksätet. Ja, varför lämnar han honom inte bara hos sin far? Han brukar ju vara barnvakt. Därför att han var i Köpenhamn igår på begravning. Det var någon släkting. Så han kan inte vänta ända om han tar livet av sig. Och att han skulle lämna grabben ensam i bilen, jag köper inte det. Ja, men han kanske tvingades att lämna bilen av någon annan. Vem då? Ja, inte vet jag. Men hur långt kan han ha gått för att skjuta sig själv? Det finns ju bara ängar där ute. Skulle vi hitta kroppen för länge sedan. Jag skulle vilja åka och träffa Ellen, hans fru. Ja, men kan det ge någonting? Ja, men läkaren säger att hon inte pratar längre. Men gör det. Martinsson, hur går det med letandet? Det är avblåst. Avblåst? Ja, hundarna skulle på kurs så att jag tyckte att det var lika bra att... jag tänkte att det var ju liksom inte... Ja, men vad fan är resten då? Ja, de är på skolgården. Rastvakter. Rastvakter? Alltså, skicka skolpolisen till brottsplatsen. Brottsplatsen? Men vi vet ju inte om det är... Gör för fan som jag säger! Hur gick det hos doktorn? Ja, det gick bra. Tack så mycket. Undersökningen av bilen är klar. Jag har hittat en jävla massa fingeravtryck, alla från Carl Svensson. Men det märkliga är att ratten och växelspaken saknar avtryck. Antingen kör han med handskar eller också är de avtorkade. När hände det här då? Drygt ett år sedan. Efter det att hans dotter hade tagit livet av sig? Han hade ingen lust längre och ville bli utköpt, så då ordnade vi det. Men vad jag har hört, det här är ju första året som affärerna går bra för dig. Ja, nu verkar plötsligt folk ha pengar igen. Ja. Men när ni hade firman ihop så då gick det sämre. Och sen strax efter det att han hade blivit utköpt så började affärerna blomstra igen. Ja, blev han inte bitter och tyckte det var för jävligt? Ärligt talat så tror jag inte att han brydde sig. Så det fanns ingen osämja mellan er? Nej. Dessutom så hände det här för över ett år sedan. Hej. Hej. Hej.
Sanna, min fru, Kurt, han är här i tjänsten. Hej, Kurt. Hej. Har du hört att Kalle har försvunnit? Ja, jag hörde det på radion. Det är hemskt. Kände du honom väl? Ja, det är klart jag gjorde. Han var ju med i firman och vi umgicks med honom och Ellen. Och våra döttrar var jämngamla så de var alltid tillsammans. Ja, det här var ju innan Anja, hon... Har du någon idé om vad som kan ha hänt? Ja, det har vi varit rädda för hela tiden. Att han har tagit livet av sig, ursäkta mig. Du, hur mycket väger sånt där? Ja, kan det väga 10 kilo kanske? Rent hypotetiskt, om man fastnar i det och ramlar i så kan man inte komma upp. Nej, det tror jag inte man gör. Du finns kvar i stan om vi vill prata mer, va? Ja. Hej. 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 De där snutarna, vet du hur länge de ska vara här? Någon vecka tror jag. Det är något drogprojekt. Du är ny här, va? Jag har inte sett dig förut. Ja. Väntar du på någon, eller? Ja. Om du behöver fixa något någon gång så är det mig du ska snacka med. Fråga efter Jens bara. Vadå fixa? Öl, cigg, andra grejer. Ja, men nej tack. Vi ses. Ja, så då. Redan kille. Kul, pappa. Kom igen. Hallå? Känner du igen den här? Nej. Hon säger att hon har fått pengar av dig. Men vad fan. Sån här kostar flera tusen. Var är hon någonstans? I duschen. Hur länge har hon stått den här gången? Halvtimme minst. Har hon ätit? Det vill hon inte säga. Vad då vill inte säga? Men det vet du väl själv. Hon pratar ju aldrig med oss. Fan, vad är numret till den där kuratorn? Det hänger på anslagstavlan. Jo, men jag har pratat med henne om det där. Ja. Ja, hon upplever nog att ni pressar henne. Ja, mest när det gäller maten, tror jag. Men enligt doktorn så är hon ju inte underviktig, så... Ja, visst. Visst. Jo, jag förstår att det är jobbigt. Självklart, det är hemskt att inte kunna nå sitt barn. Men hon får den bästa hjälp vi kan erbjuda. Mer kan vi inte göra. Varsågod. Present. Så kanske vi får igång den här skithögen ikväll. Tack. Vad är det? Jag satt och tänkte på Anjas rum. Man är funtad om man låser dörren om sin döda dotter. Låter rummet stå som något slags museum i över ett år. Så jävla creepy. Tänkte du på hur dammigt det var där inne? Jag orkar väl inte ta det där.
Han har varit jävligt sjuk också. Sa jag det att Svartman kollade upp busschaufförerna som jobbar den här natten när Karl försvann? Nej, kom det fram något? Sista turen som gick förbi det där stället klockan 01:45 såg ingen bil där, så måste ha kommit efter det. Ja, det var ju inget genombrott direkt. Nej. Fan, nu skulle jag sökt igenom området direkt med alla hundarna. Ja. Du, Ann-Britt, det var en sak jag ville prata med dig om. Jag kanske måste bli borta från jobbet ett tag. Jag var på sjukhuset idag och de tog cellprov. Och det kan vara så att jag har prostatacancer. Vad säger du? Tror de att du har det? Jag vet inte, jag får svara om en vecka. Du, finns det något jag kan göra eller? Nej, det tror jag inte. Vet Linda? Nej, och jag vill inte att du berättar det för någon annan heller. Lova med det. Ja, visst. Ja, så nu vet du i alla fall. Du, Kurt. Ja? Tar du några mediciner? Alltså, jag menar, får du dricka vin? Ja, det tror jag. Du tycker att vi gör det ikväll? Hemma hos mig? Ja, vi får se. Hej. Får jag ligga här en stund? Ja, visst. Har du drömt igen? Nej. Följer du med till Lund imorgon? Jag tror Kurt skulle säga om det. Vi kan ju för fan inte stå vid kaffeautomaten tillsammans utan att någon sur gammal kollega tittar snett på oss. Det tar bara ett par timmar. Men jag har också grejer att göra hemma. Snälla, jag skulle verkligen vilja att du följer med. Vad är det som är så viktigt? Det är det där med mentalsjukhus. Jag vet inte. Okej. Jag hänger på. Okej.
Vad gör jävla hora? Sara, upp till rektorn direkt. Men det var inte jag som började. Jag är trött på att försöka förklara för dig hur vi beter oss på den här skolan. Upp till rektorn direkt. Ursäkta mig, men nu såg jag precis vad som hände här och det var inte den där flickan som började utan det var Danne. Jag kan ta upp henne till kuratorn istället om du vill. Ja, gör vad du vill. Vad väntar ni på? Upp på lektion. Det är bara Danne som håller på. De andra fega jävlarna glor mest. Ja, det är för jävligt. Jag ska hålla ett öga på honom. Du vet, jag vet på var han bor, va? Var bor du själv förresten? Utanför stan. I Svarte. Jaha, det är långt ut. Cyklar du till skolan då, eller? När jag får skjuts in så tar jag bussen hem sen. Kan du spela på den där? Sådär. Tar lektioner 3 gånger i veckan. 3 gånger i veckan? Åh fan, du är ju bra ju. Du vet, det kanske finns fler elever på den här skolan som skulle vara med i ett band. Ja, du borde ju sätta upp en sån här lapp. Jag tror inte det. Jo, det är klart ska göra det. Jaså du, Sara. Slagsmål igen. Ja, vi får ta en ny rond då. Hej. Förresten, har du sett till Tove idag? Nej. Men Tove, stanna! Avtrycken kommer från en liten lastbil eller en pickup. Glasen har skickats iväg för att matcha optikernas kundregister. Och blod har hittats det också i vägskickat. Vet vi vilket däckfabrikat det rör sig om? Ja, vi har avtryck. Det ska granskas av experter. Och glasögonen? Ja, tyvärr så är det väl... Ja, bågarna kan ju köpas lite här och där. Blodet och glaset får vi vänta med, men under tiden får vi ta reda på vilken typ av bilar som kör med den här typen av däck. Kan jag få glasögonen så länge? Ja. Okej, är det här nere, tror jag? Byggnad 85 ligger där. Du får köra vänster här. Och så är det första höger. Ska jag vänta här? Nej, jag vill att du följer med. Du har varit här förut? Ja, det har jag. Okej. Vi tar det sen. Kom nu. I stort sett har hon inte sagt ett ord sedan hon kom hit för ett år sedan. Så du ska inte ha för stora förhoppningar. Pratar hon inte med sin man heller? Nej. Pojken då? Hon brukar ha honom i knät. Det märks att hon tycker om honom. Men hon säger ingenting. Ellen, du har besök. Hej. Jag heter Linda. Jag är polis. De har talat om att jag skulle komma till dig, va? Karl, din man, är försvunnen. Nils. Han mår bra. Han har det bra. Men vi vet inte vad din man är, så jag undrar om du skulle kunna hjälpa oss på något sätt. Fy fan. Vill man inte käka bacon på ett tag?
jävla lukten när hon tryckte ciggen mot handen. Men snälla, kan vi inte prata om något annat? Okej. Vi hinner till skolan. Pallar du? Ska jag ta det? Nej, jag tar det. Vem är det idag? Lille Skutt. Själv är jag djupt okunnig när det gäller droger, men jag har ändå klarat mig undan. Man kan säga att jag levt efter den enkla regeln att aldrig stoppa i mig något som jag inte vet vad det är. Självklart krävs det mycket mer än så. Framförallt så krävs det kunskap. Så idag ska vi få ta del av den kunskap som de som jobbat mycket med de här frågorna besitter, nämligen polisen. Välkommen, Linda Wallander. Gå härifrån, det här är ingenting att titta på. Vem är hon? Tove Salin. Jag följer med. Hörde ni inte vad jag sa? Gå härifrån, sa jag. Ni också. Ja. Finns väl många som har såna, antar jag. Det kan ju vara hans. Hade han såna av det där verket? Ja. Du vet att behöva begrava sitt barn. Karl gjorde det. Och jag måste kanske också. Den känslan tror jag inte har någon ålder. Min vuxna son Karl kommer alltid att vara lille Karl som tultar omkring. Jag vet inte om jag klarar av det här. Jag hade aldrig föreställt mig att Karl skulle försvinna för mig. Den grumma orättvisan hade ju redan tagit lilla Anja och Ellen och som hade fått Karl att förlora förståndet. Det där med att förlora förståndet, visar han tecken på depression innan Anjas? Nej. Jag tror mest det hade med skulden att göra. Ja. Därför att han lämnade Anja ensam den kvällen. Hon dog. Vad var han då? Då var han hos den andra kvinnan. Kollegans hustru. Sanna Salin. Hej, Linda. Hej. Hur är det med henne?
Stabilt, säger de. Vad är det hon har fått i sig? Rohypnol, tror de. Det var en kraftig överdos. Hjärtat stannade på henne. Ja, men vad gör du här? Jag ska prata med hennes pappa. Nu? Jag tror att han kan ha med Karls försvinnande att göra. Ja, men du förstår väl att det kan du ju inte göra nu. Nej, men varför det? Även om det skulle visa sig att han var mördaren. Jag tror ju knappast han kommer rymma härifrån. Ta det imorgon istället. Nej, men om han har gjort något så vill jag ju veta det nu. Går du in där nu, då är du fan värre än vad jag trodde. Alltså, Linda, jag vet att man ska visa mänsklig hänsyn, men nu... Mänsklig hänsyn? När kom du på det? Ja, när mamma låg på Sankt Lars, då hade det varit jävligt kul med en pappa som visar mänsklig hänsyn. Hej. Vad bra. Min dotter ligger där inne. Hon har fått i sig någonting. Just det. Jag tänkte att jag har lite frågor att ställa till dig. Du kan väl följa med så. Ja. Sist när vi pratades vid så sa du att det inte fanns någon osämja mellan dig och Karl. Nej, det fanns det inte heller. Men enligt många vittnen som jag har pratat med så var det ofta bråk mellan er. Så sent som förra veckan så... Bråk? Han dök upp ibland och tjafsade om pengar, ja. Han var förbannad på dig därför att han tyckte att du hade lurat honom i uppgörelsen. Ja, men det hade jag inte. Jag har papper på att allt det där gick helt schysst till. Du har satt in 25 000 i månaden, varje månad. Den sista månaden så uteblev utbetalningen. Vad är det? Ja, därför att det var färdigbetalt. Har du kollat mina bankaffärer? Vi har anledning att tro att han har blivit utsatt för ett brott så vi måste vrida och vända på alla stenar. Hotade han dig någon gång? Ja, det gjorde han. Men det tog jag inte så allvarligt. Jag tyckte synd om honom. Det var väl svårt för honom att ta att firman gick bättre efter att han hade slutat. Så ni gick inte skilda vägar därför att han hade ett förhållande med din fru? Hur fan vet du det? Det var inte därför. Jag vill att du svarar på frågan, annars får du följa med ner till station. Ja, det var det. Är du nöjd nu? Njuter du av att plåga mig och pissa på mig när jag redan ligger ner? Min dotter ligger för fan och svävar mellan liv och död där borta. Kan du inte vänta lite? Kan du inte visa lite... Mänsklig hänsyn. Är det du som har dödat honom? Nej, det är det inte. Man kan inte kröka ett hår på någons huvud som har lidit som han. Hur gärna jag än skulle vilja. Så du vill i alla fall. Men du förlät din fru och nu har ni firman ihop. Ja. Hans olycka fick väl oss att komma. Vi fick börja om. Vi förstod hur lätt det är att mista någon. Och att man ska vara rädd om det man har. Ja. Snälla du, kan jag få gå till henne nu? Ja, visst. En fråga till. Har du alibi för den där natten? Ja, jag deltar i ett sömnforskningsprojekt. Så jag sover här 3 gånger i veckan med EEG-övervakning. Du kan ju kolla den där remsan om du vill. Får jag gå nu? Du får gå nu. Tack så mycket. Karl? Karl? Har ni hittat honom? Nej. Nej. Jag kom hit för att jag skulle vilja se Anjas rum igen. Ni gör vad fan du vill.
Ta med mig de här sakerna nu till stationen. Om det är okej. Ja. Du får ju förstås ett kvitto. Ett litet tips. Drick inte med henne. Det kommer bli väldigt jobbigt för dig när du ska upp med pojken imorgon. Men det ska jag inte. Varför det? Nej, socialen tyckte inte att Nils skulle vara hos mig. Va? Är det sant? Ja, men gå nu. Ringde du Karl Svensson igår? Ja. Jag ville höra om han hade kommit hem. Har du sagt någonting till Ralf om att jag och Karl har haft kontakt igen? Nej, jag ska försöka undvika det. Men jag vill att vi reder ut det här. Karl Svenssons far, Sara. Du vet ju hela historien. Nej, inte riktigt allt. Och sen la du på, varför det? Jag vet inte. Jag orkar inte prata med honom. Träffas ni fortfarande? Nej, det gör vi inte. När sågs ni senast? För någon vecka sedan. Vi sprang på varandra på stan. Var han som vanligt då? Ja. Eller, ja, han är sjuk. Vad pratar ni om? Mest om Tove. Han vet att vi är oroliga för henne. Hon har legat inne på observation för ätstörningar, vad jag förstår. Sen när ens barn gör så mot sig själv. Om man står bredvid och inte vet hur man ska hjälpa henne, kan du förstå hur det känns? Ja, jag kan förstå hur det känns. Det värsta är att hon är så undvikande. Hon pratar knappt med oss. Hon svarar inte ens på tilltal längre. Och nu har vi hittat pengar i hennes rum också. Hon vägrar berätta var de kommer ifrån. Men tänk om hon snackar då? Det gör hon inte. Det finns visst en ny flicka. Är det inte bättre om vi ligger lite lågt nu efter det som har inträffat? Vad heter flickan förresten? Sara heter hon. Okej, vi ringer dig imorgon. Känner du igen honom? Nej, vem är det? Häromdagen kom han och började snacka om bilen. Ja. Och då sa att jag inte hade den och då stack han. Sa du att jag hade den? Nej, jag sa att den var snodd. Ja, bra. För jag har aldrig sett honom förut. Hej. Hej. En släng av dödsångest. Ja, vad ditåt. Jag kom aldrig igår, Nej, igår var jag tapper. men inte idag. Hej, det är jag. Du har väl gått och lagt dig, antar jag? Jag skulle bara säga att jag kommer inte ut ikväll. Så... godnatt. Hur många här är det som vet om att du fyller år idag?
Ja, vi borde väl inte ha flyttat, eller hur? Jag vill inte vara här. Du, det blir bättre, va? Jag lovar. Det var likadant på förra stället. Först tyckte du det var värdelöst och sen så blev det bättre. Jag måste gå nu. Men du, vänta. Jag har en liten extra present till dig. Va? Tack. Hejdå. Ring försiktigt bara. God morgon. God morgon. Natt på kontoret. Ja, bilen är trasig så jag stannade här. Du, vem ser de här grejerna? Det är från Anjas rum. Karl Svenssons döda dotter, du vet. Jag skulle vilja komma in i datorn. Tror att du kan fixa det? Ja, jo, visst. Det tar ju sin tid. Men du, det här TJA, det måste ju vara en förkortning av något slag. Inkomsterna. Alla pengarna. Hur kan en 14-åring tjäna så mycket pengar? Du, den här Robert Folkesson verkar ju inte ha varit så populär. Ja, det är ju inte alla lärare som är det. Nej. Hej. Vet du var lärarrummet är? Ja, en våning upp, alldeles ungefär. Tack. Ja, hon skolkade en del och kunde vara ganska besvärlig. Uppkäftig, kaxig. Gick ifrån lektion när hon fick lust. Så vi hade en del sammandrabbningar, hon och jag. Varför har hon strukit över ditt ansikte, tror du? En del unga tål inte att man ställer de mest elementära krav. Jag tror att skolan är som en jävla fritidsgård där man kan komma och gå hur man vill. Är det Anja du pratar om nu? Ja. Det var ju tragiskt att det gick som det gjorde. Men du ställde frågan. Och jag minns henne som jävligt krävande. Fast är det så att du vill veta mer så tycker jag att du ska prata med Lennart Frisk. Han är kurator här på skolan. Han hade en hel del med henne att göra. Tack. Är det den vägen? Vad kör du för bil? En Mazda pickup. Varför undrar du det? Men det är ju knappast någon bil man kör runt familjen i. Jag har ingen familj. Jag har det mest till att köra virke med. Virke? Ja, jag renoverar hus på min fritid. Vad gjorde du natten mellan onsdag och torsdag? Det minns jag allt för väl. Jag var med på vår skolresa med 9 när vi var i London. Vi kom hem på torsdag morgon. Tack. Hur går det? Ja, vi har väl 57 fordon här med passande däcktyp. Hur många svar väntar du på? Ja, det är 10-tal däckfirmor som inte svarat än. Hej. Vad har du Linda då? Jag vet inte. Så åkte hon inte på dig? Jag trodde ni alltid var ihop. Nej, jag har inte sett henne sedan igår. Och hon sov inte hemma? Nej. Och du undrar inte? Vadå? Var hon sov någonstans? Nej, varför det? Nej, jag bara tänkte att om jag bodde ihop med någon som inte var hemma på natten så skulle jag väl... Ja, men nu har jag Linda och jag inget annat än jobbet ihop. Ja. Vi har inget sällskap eller vad det nu antyder. Okej, då vet vi det. För du vet att det inte är tillåtet riktigt då, ja, om man arbetar ihop här på station. Ja, just det, jag vet.
Jag blir inte klok på den där Karl Svensson. Han flyttade hit från Köpenhamn för 5 år sedan. Umgås bara med sin familj. Bildar firma med Ralf Salin. Har en dotter som tar livet av sig, försvinner själv. Det måste ju finnas någonting i hans förutvarande liv som vi inte känner till. Kanske dags för en tripp till Köpenhamn. Fast först en djup inandning. Men det där har jag inte hört förut. Nej, jag är inte i toppform. Nej, jag har ju hört rykten om din hälsa. Och jag har förstått det. Och hur illa är det nu då? Terminal cancer, galopperande. Det låter inte särskilt deltagande. Nej, jag var inne hos Ann-Britt och hon satte in mig i situationen. Vet Linda? Nej. Ja, jag får besked om några dagar. Ja, jag förstår att du är orolig. Det är klart. Jag tror, oavsett testresultat så kommer du att bli en mycket gammal man. Ja, varför tror du det? Nu tar du ju hand om dig. Förr däremot, innan infarkten, då var jag verkligen orolig. Men titta här. Vad är det där? Ja, alltså det här är datorn som Linda kom upp med. Det är alltså Karl Svenssons dotters dator. Och det här är ett avtryck från den här ytan. Och det där är från bilen, Karl Svenssons bil. Ja, men det är inte så vanligt att föräldrarna använder sina barns datorer. Eller? Det här är det från hennes rum också? Ja, just det. Precis som skrinet och pengarna. Och, ja. Ganska mycket pengar för en 14-åring, eller hur? Ja, hej. Stefan Lindman heter jag. Ringer från Ystad-polisen. Du har en grå van med registreringsnummer TJA 752. Stämmer det? Bor du kvar i Trollhättan? Du har inte varit i Skåne sista veckan? Ja, det är bra. Du vet det. Tack. Stämmer det att den har registreringsnummer TJA 481? Har din man en grå van som har registreringsnummer TJA 352? Okej, då tackar jag för det. Ja, jag var Stefan Lindman, Ystad-polisen här. Jag undrar om du har en grå van med registreringsnummer TJA 422? Ja. Bor du kvar i Södertälje? Pyrrhus. En sådan seger till och jag är förlorad. Var det inte så han sa? Jo, Anna kanske var intresserad av de gamla grekerna. Ja. Ja, det här är ju en häst. Hej. Är det alla? Ja, varenda däckfirma ända upp till Jönköping. Okej, då kör vi. Vad är det här? TJA 436. Nix. Okej, TJA 751. Ja. Jag förstår att du vill prata om Tove Salin. Nej, det gäller en annan elev. Hon heter Anja Svensson. 9B. Anja Svensson? Du hade kontakt med henne? Ja, visst. Många gånger. Hon tog ju tyvärr livet av sig. Det var fruktansvärt tragiskt. Vet du varför hon tog livet av sig? Nej, jag förstod ju inte att det var så allvarligt. Hon hade ju samma problem som många tjejer i hennes ålder. Skoltrött, osams med lärarna, vikt, utseende. Ja, du vet säkert. Men det händer ju tyvärr ibland att vi inte kan hjälpa till. De sugs ner i mörkret utan att vi kan göra något åt det. Det är lika hemskt varje gång. Och så skulden man känner. Det fanns inga droger inblandade? Nej, inte vad jag vet. Men varför frågar du om Anja? Hennes pappa försvann för några dagar sedan. Jag försöker bara få en bild av honom och familjen. Och ni har inte hittat honom? Nej.
Träffade du honom någon gång? Nej, inte hennes mamma heller. Ja, jag försökte förstås få kontakt med dem, men de verkar inte så intresserade. Det är ju så tyvärr ibland att många föräldrar inser eller vill inte inse förrän det är för sent. Tyvärr, jag har ett elevbesök. Jag kan återkomma. Okej. Förresten, vad har du för bil? Jag har ingen bil. Har du tillgång till någon bil då? Nej, eller ja. Skolan har en minibuss som man kan låna. Bokar man den då? Alltså jag menar, finns det någon logg där man skriver upp sig? Nej, man bara tar den om den är ledig. En sista fråga bara. Var du med 9:orna i London? Ja, det var jag. Mm. Tack då. Fattar du hur de måste ha reagerat när de fick det här? Ja, det förstod man att hon gjorde som hon gjorde. Det var ingen rop på hjälp. Hon ville dö. Hej, Liva. Ja. Hej Sara, vart är du på väg? Hem. Jag vill hoppa in och så kör jag. Jag ska ändå till hållet. Var är Svartebo då? Styrmansvägen. Jaha. Jag ska nog visa när vi kommer fram, för jag vet inte var det ligger. Vilken fin mobil du har. Tack. Ja, jag fick den i födelsedagspresent idag. Vadå, fyller du år? Mm. Det var som fan. Hur gammal blir du då? 21? 14 annars. 14? Du, då ska du få en present av mig. Nej. Jo, klart som fan. Du ska ha en present nu när du fyller år. Se här. C-vitamin. Det är jättenyttigt. Grattis på födelsedagen. Tack. Du vet, man ska dricka 2 liter om dagen. Visste du det? 2 liter vätska om dagen ska man dricka. Det är, det är någonting för reningen i kroppen. Här framme. Är det gott? Ja då. Ja, då tycker jag du ska dricka. Annars blir jag ju ledsen och sådär. Botten upp. Undrar om det finns fler än de där 2. I så fall så måste vi börja söka uppgifter om andra självmord bland unga flickor. Ja. Carl Svensson, Bersini, Anja Skin, eller hur? Ja. Vi har en grej här. Ja, kan jag bara få prata till punkt? På något sätt så måste han troligen ha fått kon på vilka som var inblandade och ville hämnas. Men vänta nu, vi har faktiskt en grej här. Vi begärde ju samtalslista på Carl Svenssons telefon. Den visade sig vara spärrad för utgående trafik. Men lyssna nu. Kvällen han försvann så hade hans far, Ole, glömt en väska med badkläder och sin mobiltelefon i lägenheten. Så jag ringde och kollade telefonen och det visade sig att någon har ringt bilregistret på den och gjort ett stort antal sökningar den kvällen. Och alla registreringsnumren börjar på TJA. Så vi jämförde registreringsnumren med däckslistorna. Och det finns alltså en bil här i Ystad, TJA 481, som var inne för däckbyte för ett halvår sedan. Däcktypen var Goodyear Cargo, samma som på platsen där vi hittade glasögonen. Och bilen ägs av Jens Olsson, det är den här killen, som har suttit för småbrott, knark och någon misshandel. Vad finns det? Han har mest syns utanför Österportskolan. Han säljer tydligen till ungarna där. Men han hyr ett rum på en gård, bara 1 kilometer från där vi hittar Svenssons bil.
Det är ingen som har sett honom idag. Skitsamma. De vill inte ha någon vi vill åt ändå, eller hur? Vadå, vad menar du? Brukar det inte vara så att det är en massa perversa idioter som startar en jävla förening och partar på barnen? Brukar det inte det? Va? Vad fan ska vi då leta efter en sketen smådealare för? Pissrotta som möjligtvis har bjudit tjejerna på Reopnol eller GHB eller vad fan vet jag. Vi har ett spår. Ett enda jävla spår. Vi börjar med det. Okej? Du, dörren är öppen. Vad säger du? Ska vi? Kurt, kolla. Hundratals recept. Rohypnol. Han var här nyss. Ja, Kurt här. Hundarna, är de på kurs fortfarande? Vad mina kläder? Vad fan har du gjort? Pappa kommer slå ihjäl när han får veta. Fattar du det? Det tror jag inte. Kolla här. Är du, Sara? Det här vill vi inte att någon annan ska se, va? Det finns de som skulle betala jävligt bra med pengar för att tillbringa en timme med en sån söt tjej som dig.
Kommer det någon buss snart? Jag kommer om några minuter. Fan, där är jag. Vad fan, vad säger du? Ditt jävla äckel! Linda, lugn nu för helvete. Lugn. Jo, jag hörde att ni var på jakt efter en blå skåpbil. Vi var nyss på en trafikolycka bortåt Svarte och där har en tjej blivit påkörd och vittnen säger att hon har slängt sig ur en blå skåpbil och sprungit rätt ut i körbanan. Men när vi kom dit så hade skåpbilen stuckit. Var det någon som såg registreringsnumret? Nej, men jag tänkte att det kan ju vara samma. Vad var det för tjej? Sara Bruck, 14 år. Hur gick det för henne? Jag vet inte, hon ligger på sjukhuset. 2910 kom, 2910 kom. Ja, 2910 här kom. Ja, det är Svante från hundpatrullen här. Vi är vid kyrkan och det har just passerat en blå skåpbil. Den verkar vara på väg mot Ingestorp. Kom. Ja, det är uppfattat. Vi åker dit. Kom. Ska vi dra? Nej, jag vill upp till sjukhuset. Okej, jag ringer efter en bil då. Nej, jag tar bussen. Kommer den snart, eller? Mamma. Vad är det? Fy fan, jag drack ju av vattnet. Du äger bilen men du kör den inte själv. Nej, jag förlorade lappen för ett år sedan. Okej, och då lånar jag ut den till Sonny. Varför det? Ja, jag bor ju hos honom. Jag tänkte jag skulle vara lite schysst. Du hade 400 brytarpiller på dig när vi tog det. Och du vill att jag ska tro dig när du säger att du inte kör olovligt. Aldrig. Skulle aldrig falla dig in. Nej. Okej. Var det för att vara schysst som du gav honom tabletter också? Så han kunde söva småtjejerna som han våldtog sen? Eller det kanske var du? Var det du som knullade dem, Jens? Nej! Jag vet inte vad han har gjort. Han kan ju ha snott dem av mig. Du som var så snäll och lånade ut bilen och allting. Du säljer ju på skolan också, eller hur? Vem säger det? Sonny sitter i förhör i rummet bredvid här, Jens. Vi har full koll på vad han håller på med. Och jag skiter fullständigt i om du har sålt Rohypnol eller inte. Jag tänker sätta dit dig för våldtäkt, olaga frihetsberövande och mord. Vad säger du om det? Vad fan är det frågan om? Jag har inte gjort något. Sluta nu för fan och slira omkring och svara på mina frågor, ditt lilla jävla kräk. Har du sett den här mannen? Har du sett den här mannen? Ja, det är han i tidningen, va? Han som är försvunnen. Han kom och frågade om bilen. Okej, när då? I onsdags, tror jag. Han var ju jävligt otäck. Jag sa som det var att Sonny hade den och då stack han. Bara sådär. Han sa inget mer? Han hade en hagelspruta med sig. Han sa att om jag ljög så skulle han komma tillbaks. Skjuta ballarna av mig. Hej. Du är Saras pappa. Jag kommer från polisen. Linda Wallander. Martin Bruck. Kan vi sätta oss en stund? Ja, visst.
Hur är det med henne? De säger att det ska gå bra, men jag vet inte alls. Jag kommer från kriminalpolisen. Vi har tagit över från trafikavdelningen eftersom det har förekommit en del märkliga omständigheter. Vet du vad Sara gjorde där på olycksplatsen? Alltså, känner hon någon där i området? Nej, det borde jag känna till. Jag har precis flyttat hit. Du vet att hon hade Rohypnol i blodet? Ja. Har du någon aning om vart hon kan ha fått tag på det? Hur fan skulle jag kunna veta det? Vi har hittat fingeravtryck från dig på bakluckan på Svenssons bil. Men det vet du inte heller någonting om, va? Nej. Och eftersom du inte tycks vilja berätta så är det lika bra att jag gör det. Jag tror att han hotade dig med hagelgeväret därför att du hade dödat hans dotter och förstört hans liv. Du lyckas övermanna honom med skiftnyckeln och slår ihjäl honom. Sen får du panik när du upptäcker den lilla grabben i bilen. Du fraktar Svenssons kropp till gården och parkerar bilen vid busshållplatsen. Vad säger du? Kan det gå till så här? Du har ingen aning om vad fan du snackar om. Jag har inte gjort något. Nej. Alltså, vet du? För ett tag sedan så satt en grabb i den där stolen. Han hade läst dödslistorna efter flodvågskatastrofen i Asien. Så tar han reda på någon av adresserna till en av de värst drabbade familjerna. Vet du vad han gör? Han går dit, bryter sig in, stjäl allt av värde. Men innan han går därifrån, vet du vad han gör då? Han sätter på alla vattenkranar för fullt i hela huset. Och när han satt där så tänkte jag att det här är den leksta och sorgligaste människa jag mött i hela mitt liv. Men nu vet jag bättre. Var bodde ni förut? Jag flyttade omkring. Man måste ju vara det, jobben finns. Sista svängen nu så bodde vi i Lund i över 1 år och där var det bra. Sara fick kamrater och vågade hoppas på att hon skulle få stanna hos dem. Hon var mycket glad där. Hon snackade om hemma för första gången. Hemma i Lund, sa hon. Därför var det extra grymt att hon fick flytta därifrån. Sen när vi kom hit så blev det skitigt och alltihopa. Hon vägrade gå till plugget och hon blev mobbad. Så fort hon gick dit så blev det bråk. Klassföreståndaren har ringt hela tiden. Och nu är till och med kuratorn inblandad i det. Klassföreståndaren? Hette han Robert Folkesson? Ja. Du är snart tillbaka. Hej pappa. Det finns en sak Anja, Tove och Sara har gemensamt. Ja, det är lika bra att vi bryter för idag. Jag har pratat med åklagaren och vi är fullkomligt överens. Du är på sannolika skäl anhållen för mordet på Carl Svensson. Och det bekymrar mig inte att du inte har pratat, för det finns det andra som har gjort. Vad har han sagt? Vad fan har han sagt? Vem då? Tove. Tove.
Har ni flyttat på henne? Nej. Men hon är ju inte där. Vi har en försvunnen patient här. Va? På taket? Men hur? Jag vet, Tove. Det här är det svåraste du någonsin har gjort. Men du gör det för vår skull, eller hur? Och jag vill hjälpa dig och vara så där modig som jag vet att du är. Så många gånger som jag sagt till dig, våga. Man måste våga, Tove. Så ja. Om det är smärtan du är rädd för så kan jag lova dig att det kommer inte kännas någonting. För när du faller så slocknar allting av sig själv. Vi är byggda så, vi människor. Förstår du, Tove lilla? Bara ögonblicket innan som kan kännas lite obehagligt. Våga. Man måste våga. Släpp henne! Du valde ut dem. Fan, det var inte pengarna, eller hur? Det var ju för fan med att knulla dem, din jävel. Så dog Anja. Så var du tvungen att fixa en ny, hela tiden nya. Fy fan. Fy fan. Vet du vad du är? Va? Ja, det vet jag. Hej, Linda. Hej. Var det inte kallt där ute? Jo. Jag har längtat efter det här hela vintern, så jag kan inte hålla mig längre. Var det som du hade tänkt dig? Fina med segling, det går inte att tänka på någonting annat. Så blåser man skallen tom samtidigt. Jag behövde det nu. Ja. Jo, det var vidrigt. Vi håller på att undersöka kuratorns tillhörigheter nu. Har du träffat någon av tjejerna? Ja, Sara. Hon är väl mest förbannad. Jag ska flytta tillbaka till Lund, så det kommer nog... Ja. Det är väl okej. Tove däremot. Vet inte. Jag vet att du tog det här hårt, Linda. Men det var ju ändå så att det var ditt engagemang som gjorde att vi kunde lösa det här. Ja. Det gjorde ont. Riktigt. När jag steg in i Anjas rum första gången så var det som om någon hade slagit mig i huvudet. Jag sögs rätt ner och tillbaka till den där jävla tiden. Så kom jag plötsligt på hur värdelös jag var. Och hur mycket bättre allting skulle vara om jag inte fanns. Så jag skar mig i armarna. Så jag klarade mig. Så det var vid något tillfälle så fick ju skolsystern syn på armarna. Då dök han äntligen upp. Han lyssnade på mig. Jag gav honom mitt förtroende. Jag litade på honom. Han som drog mig ur den där skiten. Så jag fick en chans att bli vuxen.
Han var kurator på min skola. Ja. Ja, just det. Förresten, jag var uppe på Mariagatan för att hämta lite grejer. God dag. Har jag haft med det här flera timmar ute på sjön? Va? Vadå? Verkar vara ett bra brev. Det var ett mycket bra brev.